Viktor, dagen innan semifinalserien mot Mora drar igång. Hur är känslan så här dagen innan pucken släpps här på Hovet? Nej, men den är bra. Nu har vi kört av oss här lite, så att det är bara hem och ladda här, så kör vi igång igen. Om du blickar tillbaka på kvartsfinalserien mot Björklöven, så kommer från 4-1 i matcher där. Vad tar vi med oss därifrån, tycker du? Nej, men framförallt arbetsinsatsen vi står för i hela den serien. Det är först 4 bästa 7, så att det handlar om att investera i varje match, och det tycker jag verkligen att vi gjorde mot Björklöven, och någonting vi vill ta med oss. Och de här senaste dagarna nu när det har varit klart, dels att vi är klara för semifinal och dels vilka vi ska möta, hur har dagarna sett ut, vad har vi gnuggat på? Nej, men det är väl, utan att säga för mycket, så har det väl varit ganska samma lika som inför Björklöven. Det har varit lite mer tänka här, ska vi se, jag vet knappt vad det är för dag, men det måste bli torsdag, fredag någonstans, fredag, lördag. Och idag var det liksom bara mer för att kropparna kör av sig och se till så att vi är redo. Så att det har varit bra träningar och mycket vila. Du har spelat inte matcher i den karriären, flera matcher här på Hovet också, bland annat i slutspelssammanhang, kan jag tänka mig. Men just de här matcherna i Djurgårdsresen här på Hovet, vad kan du säga om stämningen här? Nej, men den är ju helt oslagbar. Det finns ju inget annat ställe i det här landet där man får med om den stämningen. Så att ha järnkaminerna i ryggen, det är ju fantastiskt för oss. Det har ju visat sig hela den här säsongen. Så att, vi är enormt tacksamma för stödet och hoppas givetvis på än mer här fram matcherna framöver. Ja, för nu går resan vidare. Som sagt, semifinal 1 imorgon. Vad ser du som nycklarna att vi kommer ut och gör här på isen? Nej, men det är precis samma sak. Det gäller att komma ut imorgon och sätta fart från början. Vi har haft här spelledet ett par dagar. Man har liksom slappnat av och njutit av livet i stort. Så att nu gäller det att koppla på igen och vara med direkt från start imorgon. Ta Mora här på hälarna från början, så att inte liksom kasta bort några minuter. Och det är verkligen det som... Det är bara frukt för oss mot Björklöven, så att det är väl lika bra att fortsätta med samma sak. Honken, det drar också till semifinal imorgon, släpps puckarna på Hovet. Första semifinalmatchen mot Mora, att tanka på det som stundar. Ja, men skönt att det drar igång. Haft en vecka här nu där vi fått ladda om våra batterier, och det känns som att vi är redo att dra igång processen. Den senaste veckan som ni är inne på, hur har den sett ut sen det blev klart att vi skulle gå till semifinal? Vi tog 2 dagar ledigt direkt efter sista matchen, och tryckte på 2 bra träningsdagar. Fick en dag ledigt här vid påsk, det var igår. Och sen tryckte på idag igen och var redo att spela imorgon. Som sagt, Mora blir motståndare i semifinalen. Tankar på dem som motståndare? Ja, vi har haft tuffa, jämna matcher mot dem hela säsongen. Så det är ett bra lag, de är skridskostarka. Tycker de är också strukturerade och blandar skridskåpen med struktur och en del skicklighet. Så det är ett bra lag. Och om du blickar tillbaka på kvartsfinalserien och starten på den här slutresan, vad ser du i det vi har gjort så här långt? Nej, men jag ser en grupp som kör, som en känsla av att vi liksom har kommit tillsammans och gör det här ihop helt enkelt. Och bra drag i gruppen, tycker jag. Om vi kollar på träningssäsongen, finns det något att rapportera i spelare in och ut sen förra veckan? Nej, det ser bra ut. Och nu sista dygnet tills pucken släpps, hur ser det ut? Nej, nu är vi klara med träningen. Nu är vi upp till alla att ta hand om sina kroppar och skallar. Och så ses vi här imorgon bitti igen och laddar upp det sista.